Shut down your Dark Souls 2 game, you and your friend, and start it up at the same time. This should get you both on the same game server. Wow. Vi kan ju testa det innan du börjar gå speedlab då. Ja. Jag vet inte om det var just ditt, men jag såg precis när jag tyckte quit en sån här summer sign i bonfire. Va? No way. Vilken jävla hitbox jag såg. En sak som jag tänkt på, när vi är här inne, när vi redan är connectad, kan man ta av sig ringarna då, tror du? Alltså det här... Det gjorde jag, om ja. Jag inte sa det. Åh oh, nej, jag hade slagit. En tjej på Twitter med Pride-flaggan och så disable-grejen skriver om hur svårt Sekiro är. Jag dog. Nej. Jag fick fastna på en staty och föll ner. Jag sa Pride-flaggan och så dog du. Förlåt den här. Du tog i den. Jag drack vatten. Can't say that shit when I'm drinking water. Fast inte. Jag tror det skulle finnas en. What the fuck. Okej okay. Bruh. Alltså jag fan, vadå du? Jag försökte säga någonting. Förlåt. Vad är det här där de är här borta? What the fuck gjorde du precis? Kabbe. Kommer du? Light me. Vänta, legit, varför är man här nere? Ja, man. Ja. Där man. Ja. Ja. Det här kan bara förstöra hans armor. Vänta, har vi inte... Oh! Okay. Är den... Åh. Oh. Okej. Okay. Well, now I guess we do the same for you. So, go die somewhere, man. Vad händer? Ambush är här. Illusion ahead! Jag ska bara heala. Shut the fuck up! Jag tror inte det är en boss, man. Det var en boss! Oh shit! Varje gång man rullar, bruh! Varje gång man rullar, bruh! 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 Miss me with that gay shit, bruh! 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 Varje gång man får en soul! Jag måste modda mitt Dark Souls. Varje gång! Va? På allting? Varenda ljudeffekt? Du går in i menyn, bra. Varje steg? Bra, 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 bra. You died istället som står bara bra. Bra, punk, punk, punk. Bra. Alltså, vart fan är det jag ser ifrån? Du är bara någon random som är gick. Bra, bra, bra. Did you hear about the new bro meme? Oh my god, it's so funny. Oh my god, that's the meme. Jag ska bara att de överlappar varandra, det hade varit perfekt. Ha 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 ha
Like it is soapstone. Nej. Hello guys, welcome to another video. It's me, Casper. And today we're going to be kind of doing a weird video. Kind of a copy of the Yeah Boy meme, if you've ever seen that. We are going to be trying to do the longest bruh sound effect too. Sad, bro. That shit sounded demonic. Okay. Du bara inne på YouTube video. You get it, bro. Visions of boss in shore. That. Wow, okay. Calling you shore. Efter vi går ner här kan vi inte gå tillbaka. Fattar du? Nej! Det var inte det jag ville göra, men... Som nej. Känns manad. Nähä. Ah! Oh shit, spöken! Jävla penna! Jag var inte beredd. Han bara poppade ut. Almost scared the poop out of me. Det var fan Kasper. Vad jävla. Den här ringen lät jävligt gay. Reduces damage taken from behind. Här är det, okej. Jag sådär. Ah, shit! Låt spök i väggen också. Bro! Jag dog. Holy shit. Den där är fan ont alltså. Ah, fuck, jag tappar min klubba ner. Nej. Fan. Och min sköld. Kan du flytta på dig? Ja. Det kanske är här inne bara. Ah, this is disgusting. Är klubben i den här kistan kanske? Nej. Åh, oh, det var min sköld. Tack, Benne. Är en klubba i den här kistan? Nej, inte här heller. Oh my god. Oh, oh shit. Wow! Här då? Oh. Måste din vara här? Jag ska säga, min måste vara här. Mina försvar. Bro! Bro, what the fuck? Ah, jag fick den ändå. Det är ganska epic. Ja. Yeah. Oh shit, mina kom tillbaka. Har du plockat alla items? Nej, jag håller på. Mm. What? Åh, oh, dude, jag tappade bort den. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Dude, har du sett min klubba? Brr. Ja, vänta. Kom för mig. Så. Ja, oh, tack. Jag vet inte vad det är, om det är något speciellt. Jag tror... Vi får se. Jag ser vad det där är. Du ser vad det där är, va? Någon form av rider. Okej. Okay. Locked. Okej. Okay. Okay, well, before we drop down there. Oh, bye. Hello. Jaha, okay. Men vad fan? Vad
Don't see me, don't just fuck you, put me, fuck me. Oh my god, trolling way. Oh! Benne! What the fuck? Varför sa du inget? Jag visste inte! Vadå? Bara backstabba mig! Han var inte där! Håll käften! Men, du! Du nej, han var inte där! Vill jag döda den här? Jag vet inte. Oh, I'll leave you be for now, man. Huh? Can I? Jag hatar den där sorceren, men... Ja, det är två sorcerers! Åh! Vilken bitch! What the f... Solo, great hero. Hello, welcome to Chile. Jag stod på Estes för jag glömde refilla tidigare. Men... Varför? De är odödlig! De är odödlig! Fan! Jag kan inte döda dem. Bakom dig. Jag vet! Jag måste upp här. Åh, gud. Jag har ingen aning om vad jag håller på med. Nej, inte heller. I can kill this cunt! That'll do. Nej! Poison! Oh my... Vars är min anti-poison? Vars är den? Jag hittar den inte. I'm gonna fucking die, dude. Oh my god, vars är den? What the fuck? He's poison. Divine blessing! Divine blessing! Gabbe! Oh. Nej, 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 jag vill inte, jag vill inte, jag vill inte, jag vill inte. Nej, men... Jag hoppar över här, kaptar. What? Vad ger han beställa? Jag går tillbaka till det. Öppna kista för fuck's sake. Oh my god, så var det en trap! Det känns som att vi ska göra något för att kunna slå dem här. Ah! Jag bara gitt... Gå inte ner, gå inte ner, gå inte ner, gå inte ner! Va? Det här suger! Det här suger! Det här är fan kul! Vad fan snackar du? Vänta! Okej. Okay. Ramla in. Vänta, vi är tillbaka! Ja, och ramla inte, nu ska vi hoppa över skiten. Han är bakom! Nej! Nej! Jag hoppar över, jag hoppar över! Jag är safe! Hur fan ska jag... Oh my god! Vågar jag rulla ner dit? Ska jag testa? Ja, I'mma do it. Nej! Åh oh, nej. Han går gorilla mot det där. Gorilla mot? Skaffa, jag orkar inte. Jag är en gorilla. Jag orkar inte med dina adjektiv. Men, varför ska du knäcka mig till jordens ände? Eller nej! How will we prevail? We fucked up superna. Jag vet. Åh nej, åh nej, åh nej! Nej! Såg du? Såg du rangen? Ja, jag såg att du träffade mig inte ens! Jag såg en phantom av en röd jävla goblin som gick runt med två dragon tools. Åh men! Okej! Du ser, han slog mig, han slog dig. Det där är mer än 270 grader. Två. Okej, det är bara... Han kan ha en till attack efter det där. Det är det som är så jävla vidrigt. Alltså, den där attacken. Det här är en sån brö. Men varför? Det är det jag säger, den är stört. Njuka! Njuka!
Yo! Yo! För 20 consoles. Bro! Varför har man ingen backspegel i Dark Souls 2? Alltså, vad är det du säger? Det är så jobbigt att vrida kameran bakom sig. Jag vill ha en backspegel. Ska jag bara använda Dragon's Tooth nu, kanske? Det är med. Brä. Sluta. Åh, oh, shit. Brä. What the... Bruh. Fuck. Bruh. 800. Bruh. Åh, det här är en big boy. Kolla på han. Bruh. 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 Jag kommer an! Bruh. Bruh. Jag kan inte vara.